Ja, Tobias Hysén som gör 1-0 när IFK besegrar Lilleströmmet 3-0. Vad tyckte du om detta? Tycker det var en bra match från oss. De skapar väldigt lite och det de skapar gör John 2 kanonräddningar. En räddning lyckas han till och med få ett inspark, så det är helt fantastiskt. Vad skulle du lyfta fram i spelet från de här 90 minuterna? Jag tycker vi varierar spelet på ett bättre sätt. Om man tittar till kortpassningsspel kontra slår den lite mer i djupliga, då hotar de på lite olika sätt. Vi skapar en del chanser när vi kommer 2-1. Ja, vi kändes piggare på alla plan egentligen mot vad det har varit innan. Det har varit några sega ben i några matcher här innan och idag känns det väldigt piggt.